Hej på er, tomtegubbar och gummor. Här sitter jag, farbror Lytz, framför ridån och myser. Än så länge är salongen helt tom, men julen och min alldeles egna julkonsert närmar sig med stora snöstormssteg. I år har jag glädjen att få många fler vänner upp hit på scenen. Bland annat artister och skådespelare ur föreställningarna Fighting Star och Kaos. När det kommer till sångerna så finns en del pärlor kvar från förra året, men också en del nya sånger som kommer framföras på olika språk och dialekter. Men nu ska jag fortsätta jobba och öva. Jobba, jobba. Jag hoppas få se er väldigt snart här i salongen, eftersom jag och mina vänner tänker göra allt för att julstämningen ska infinna sig hos er även i år. Så från oss alla här på Vasa Teater till er alla önskar vi en riktigt god och stämningsfull julkonsert. Ja, det var helaga.